Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar. Och vi har kört lite FIFA tidigare. Nu är jag ensam, nu är bara Adrian. Och vi har varit ganska jättedåliga på FIFA. Och jag ska bevisa motsatsen. Jag har fett med skills! Luta tillbaka och njuta av skillsen, okej? Okay? Nu kör vi! Oj, ursäkta om det där lät. Men jag blir så taggad när jag ska visa mina skills. Vad fan är det här, okej? Okay. Det är bra. Det är bra, jag klarar det där. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, jag kan fucking dribbla då. Kom igen. Lionel Messi, den där pilen är röd. Jag vet inte vad det betyder. Fucking! Okej. Okay. Well done. Well done. Okej. Okay. Ju mer man säger skills också, ju mer trovärdigt blir det. Okej, okay, jag ska bara skjuta den här bollen, eller? Okej. Okay. jag antar att jag har skills nu. Skills. Okej, okay, nu ska jag skjuta två bollar samtidigt. Okej. Okay. Well done. Yeah, fuck yeah. Tack så mycket EA Sports för att ni tror på mig. Shooting. Advanced shooting. Ja, tack så mycket. Men varför? Okej, okay, jag kan byta. Ska jag köra med Ter Stegen? Varför är det bara Barcelona-spelare? Okej. Okay. Kör Suarez up in this motherfucker. Okej, okay, jag ska bara ge mål här. Skill! Vad fan, rakt in i väggen. Okej. Okay. Skill! Väggen, akta på er. Hur kan jag inte få över bollen över den där? Alltså, mamacita. Till den där ribban, vad fan händer? Mm. Men... Mm. Okej, okay, okay. Hur ska du göra nu, Luis Suarez? Jag tror fan jag dribblar. Så där ska du inte göra. Dumma Suarez. Åh, oh, åh. Oh. Ja, just det, det var fan en planka där också. Suarez, kom igen. Chip! Chip! Men chip det, chip det, chip. Try again. Nej, inte Messi. Inte Neymar, inte Pedro. Min gästa är en gentleman. Jag kan vara en gästa. Ja, oh, kör då! Kör då, Iniesta! Det är någon typ av jävla tävling. Iniesta, håll i dem! Nej, du måste ju börja om nu, din dumma spanjor. Vad gör du för något? Det här är ingenting med hur jag styr honom. Det här är bara Andres Iniesta rakt igenom. Det kommer ju ut däck, ja! Vad fan är det här? Take it easy, Mr. Cheesy. Och sen, okej. Okay. Vad ska jag göra nu då? Okej, okay, fuck that shit. Vad? Okej, okay, Iniesta, kör nu bara. KBK. Kör, bara kör. Men då tar vi ju Marsche. Då drar vi då, Marsche. Kom igen. Boom! Men jag ligger ju ner. För fan. Krille Ronaldo är så jävla osportslig. Men akta på dig, Ronaldo! Rolle! Krille Rolle! Vad fan! Okej, okay, Ter Stegen. Up in this motherfucker. Quarterback. Okej, okay, nu är jag. Jaha, ska den ligga där? Fuck the world. Men du kan inte. Det är två stycken helt enorma måltavlor. Ter Stegen är full på jobbet. Vad gör du? Vad gör du? Frisparkad, då vill man ändå vara. Ja, men inte fan vet jag. Vi tar. Okej, okay. Sergio Busquets. Jag vill inte vara Sergio Busquets. Busquets! Nice. Sexy fucking free kick, eh? Okej. Okay. Jag dödade muren. Okej, okay, nu är muren borta. Skjut! Skjut! Okej. Okay. Det är Sergio Busquets fel. Finns det någon som ens tycker om Sergio Busquets? Finns det någon som gör det? Jo, det finns folk som tycker om honom. Hans mamma, till exempel. Han som heter Lotta Busquets. Hör du, Sergio? Sergio, hur går det med frisparkarna, Sergio? Okej, okay, try again. Ganska nedvärderande. Fuck my life! Det här var en ny liten. Vi får se om det blir en serie. Det var väldigt kul att spela in i alla fall. Där jag försöker visa er att hej, vi på Dunderspelar, vi har fett med skills när det kommer till FIFA. Och tro inget annat. Och jag tror ni alla inser nu att vi är fucking beasts på FIFA. Åtminstone jag. Så hej då för denna gång. Och ha det gött. Prenumerera gärna på Dunderspelar om ni gillar det ni ser.
Toodles!